Okej, uppgift 11.10. Beräkna med räknarresurser. Det är väldigt enkelt, bara sätta in dem i min räknare. Men en sak som jag skulle diskutera här är att någonting att göra med tecken. Till exempel, ja, det står så här. 2,97 minus negativ 1,68. Alltså det är negativt där. Många räknare skiljer mellan den här tecken och den här tecken. Flesta räknare har den här tecken, alltså negativ tecken. Men moderna miniräknare, det spelar ingen roll. Så om ni trycker i miniräknare 2,97 och sen minus minus 1,68, ni får också samma. Men om ni trycker den här, känns det mycket bättre. Alltså den här tecken i min räknare känns det mycket bättre. Och det gäller samma sak i C och i D kan ni skriva det. Okej, lycka till!